Känns som Master Terrors och och Axel, eller Saber-Rober, det kan ni kalla honom för, det är finare. Så ja, idag kör vi på en ny server på min kanal som heter Sweecore, och det är då en privat survival server som den här pojken hostar. Och det är faktiskt en mycket finare server än vad jag trodde att den skulle vara, eftersom den är så pass okänd. Så ja, den är väldigt, det är liksom olika städer och det är just här, i just det här distriktet kanske inte är så fint ut på den här sidan, men de har, de är väldigt bra på att bygga på den här servern i alla fall. Så ja, jag kan, ja, vi kommer nog visa lite senare i videon vad. Ja, vi ska snacka lite och gå runt här och ja, och för alla er, för vi har lite speciellt sätt att spela på den här servern, så ja, ska berätta lite. Men nu står vi alltså i Chitauria, och det är huvudstaden på den här servern. Och servern är då uppbyggd på så sätt att vi har ett ställe som är spawnstaden, och sen har vi huvudstaden, och sen har vi små provinser till huvudstaden som ligger runt omkring. Sen har vi saker en bit bort som är andra städer då, där man bor och bygger. Och man bygger liksom enbart i städerna, och Chitauria är då den största staden, därför är huvudstaden. Här bor alla och har det trevligt. Vi har även en riksdag här som är där uppe, som är så lite svår att se, vi ska gå dit snart. Man ser nu, den stora skuggan där. Ja, och nu står vi här på torget. Och här har vi Drakeget. Och vi har spelat på den här servern i ett halvår ungefär. Började 16 september. Eller november eller december. Jo, november var det. Skojar bara. Och ja, vi har byggt väldigt mycket. Det är en hel del att se. Och ja, vi ska gå och visa runt lite. Så ja, här är Netherportalen. Det är här man, vi går mellan de olika städerna och så. Där alla bor, men de flesta bor här, kan man säga. Vi har lite olika teams också. Som man typ, några gäng man hänger med som man är bra kompis med, och man typ går och prankar andra och lite sånt. Kul. Sen här har vi mitt hus. Men jag har även flyttat till ett nytt slott som vi också ska gå bort till. Vi har ett stort public stall som ligger här, där man kan parkera sin häst när man är här i stan. Parkera? Ja, vad säger man? Jag vet inte, typ lämna. Lämna sin häst, ja. Vi har såna enderpearl-stationer över staden där man kan hämta enderpearls, men nu har vi inga här för att ingen är tjanta längre. Nu, vi kör ju snapshots också, så det är därför man inte gör det längre. För det är jättelätt, man kan tjanta saker för billigt och ja. Vi har även stora borgen som är själva huvudgrejen, och den bara ligger här, den är jättegammal. Och vi har ett stort hål i mitten här som är ganska unikt, som vi har grävt ut. Väldigt unikt. Wow, ner dit. Och vi har bikens lite här var. Jag rekommenderar inte att ramla ner här. Man överlever för att folk givet faktiskt. Ja, men nu har inte jag det. Ja. Men den här servern har väl ungefär 15 spelare, och vi har 4 youtubers nu. Så nu är det Terrius, Saber-Rober, Bobtox och Upsidol Flyer. Så allas kanaler kommer finnas i beskrivningen, kan ni gå in och titta på dem. Och den här servern är så, jag tycker den är så asko, för den har så här skyltar, så här vägledningar, och det tycker jag är grymt faktiskt. Så. Ja, vi har också ett koncept att vi ska ha mycket natur, så ni ser, jag har gått och dekorerat med träd och allt möjligt här. Blommor. Blommor. Nu ser torget nu. Vi ska gå vidare till banken som ligger här borta. Och här kan man store sina diamonds och sånt, för att vi har spelat här som sagt väldigt länge, och vissa har typ mer än 10 stacks diamonds, och då kan det vara skönt att ha. Och sen det här har västen byggt, och ja, den ska dö. Men det är inte klart än. Vi har byggt första våningen. Vi borde göra en stad där vi bygger och bara snö, och så har vi ett stort snökrig. Snöbollskrig. Fattar vad awesome. Ja. Här har vi valvet. Det är en 4 tjock piston. Nu är det att mina titlar ska också se den. Aj, jag dog nästan. Den ser awesome den här. Öppna nu så kommer jag stå här och bara. Tada! Så här har vi, kommer vi ha kistor där man kan ha ett bankfack. Man kan gå ut igen. Ja, men det är inte så mycket om den här. Nu springer vi vidare till riksdagen som är jättetrevlig. Där kan man vara. Det är den här stora. Alltså, först tror jag att det var hjärtan som det ser ut på väggen. Men sen så när man står långt ifrån så ser det ut som sköldar. Jag är inte riktigt säker på vad det är. Det var ett mönster.
För att vi vill inte ha en grå eller brun byggnad bara. Vi gillar saker. Det förstår jag. Det är jättefult. Vi har mycket affärer och sånt på den här servern där man bor. Och det finns liksom olika distrikt i alla städerna. Jag behöver en enderpearl. Så, och nu så enderpearlar vi oss upp. Så. Så det finns då marknadsdistrikt typ... jag kan inte så mycket, du får hjälpa mig. Vi har lite ställen där man kan köpa saker och allt möjligt. Alltså det är väldigt utspritt egentligen, men... Ja. Ni kommer se det, ni kommer märka det i alla videos hur det ser ut. Ja, det är bara fråga i kommentarerna så ska jag svara. Ja, jag kan gå in på Terrors video och svara också. Men nu är vi nere, eller kommer upp i riksdagen. Eller jag vet inte om vi kan kalla det för riksdagen, det här är vår mötesall i alla fall. Och här fattar vi vissa av alla beslut om möten och sånt. Och då brukar vi stå och snacka. Vi brukar inte spela in det, för det är, eller vi brukar det, vi gör aldrig det. Vi har bestämt att vi inte gör det, för det är lite privata saker vi snackar om vi ska ta in folk, typ Terrius och så. Så då står jag här, och jag är ordförande, så jag står och pratar och bara, ja, vad har du att säga? Och sen så säger de, jag har något att säga. Och så står de, jag har sugarcane. Det vill inte jag ha, bort. Tack. Ja, det är väl den här offentliga byggnaden. Sen har vi... Vad vill vi se? Ska vi gå till mitt hus? Mitt och buffers. Du kan enderpearl ner. Jag droppar en enderpearl bakom dig. Du är ju så MLG. Spring in i den. Här låg en skyskrapa, men den tog vi bort för att den var gjord av quartz, så det tog för lång tid att bygga. Eller Bramfer gjorde det. Men jag och Bramfer, vi bor här borta. Vänta, en sak som är viktig att veta, det är att den här floden heter Escarath och den går igenom hela staden. Så om vi säger så här, nu ska vi åka lite på Escarath, då kommer ni bara öva. Men det är viktigt. Så den här floden som går här heter Escarath. Och här är en damm mellan det. Så här, Escarath. Okej, fint. Nu går vi över dammen, som är jätteful just nu. Vi ska fixa sidorna här så den blir lite fin. Och då går man över till Night Owl's Castle, och det är det här slottet ni ser där. Och där bor jag och Bramfer. Och vi är ett team som, på servern, som typ utför pranks och sånt tillsammans. Och vi kallar oss för Night Owls, precis, liksom. Och det är nattugglarna. Och ugglan är ju ett nattdjur, och därför är vi nattugglarna. Och han och jag är de enda som är inne på nätterna nu för tiden. Så på helgen typ är det vi som sitter inne här så här, 3 på natten, och bara, ja, vad gör du? här är vårt stall, här är våra 2 vakter som står här, så till att ingen kommer förbi. Så kan vi springa in här och kolla. Så här är porten, man kommer in här. Och där ligger på en ö också, bara så ni vet. Och vi har byggt den själva, så det är lite så. Här kommer vi ha massa bordar och så, bordar. Så här kommer vi ha stor matsal. Och här uppe har vi våra troner. Här är Bramfers tron. Ni kan se det på Nevdestaren. Gå nära och håll cursorn på den. Ah, Lord Bramfers. Men det står ju fel. Det ska ju vara Lord Terrius. Vad sa du? Det ska ju vara Lord Terrius. Vad sa du? Jag ska. Och här är min tron också. Den är av kol, så jag blir alltid så svart när jag sätter mig på den. Det är för den ska in i svart. Och här är bara ett litet förråd. Ja, det ska vara här. Vi kan gå upp till övervåningen och kolla på det också. Jag kan säga så här, vi har gjort så att vi låter aldrig någon komma till det här stället, bara när jag visar dem då och då. Men alltså, du får inte komma hit om man inte är godkänt att komma hit. Då blir man dödad. Vi har rätt att döda dem på när man går, om man går in på bron eller på ön, då får vi attackera vi. Så det är en smart grej att inte göra. Så här kan man titta ner på hela matstället. Den här flygen är min, och där borta är Bramfers. Vi har våra balkonger där uppe. Vi har lite grejer här. Här är vår mötesrum. Och det är inte klart än, som ni ser. Det är en våning till här uppe. Vi håller på att bygga på det just nu. Jag har byggt det den senaste månaden. Bara splashat upp. Vi kan gå bort till mitten först. Det är inte så mycket byggt, det är tomt i alla rummen här. Jag vet inte. Det är inte så mycket att se. Vi kan gå i korridorerna är mest, och i våra rum som är klara. Vi kan gå här. Och här ska det vara ett förråd. Här kommer mitt förråd vara. Lite fint. Titta upp i taket här. Vi har ett fönster ut här. Ja. Det är nu du ska säga. Bra jobbat. Bra jobbat. Och här kommer vi in i min lilla hörna. Här bor jag. Lord Sever Roberts room. Kom ihåg det, barn. Så här har vi lite grejer. Och claypotsen, det är inte alltså blommor, utan det är ölglas, vinglas. Glas. Okay. Så här inne sover jag. Så
Så här är min säng, här är min bok, här är min kudde, här är en tavla. Och en rullstol, va? Nej, inget. En rullstol, hur fan kan det där vara en rullstol? Fyrkant, det ser ut som jul faktiskt. Ja, men det, sitsen det är ju på marken. Sluta. Ja, här är lite tårta, och det får du inte äta. Och här är min vinhylla, här sätter jag in vin. Nice. Ja. Vi kan gå vidare till min balkong som ligger här. Här har jag lite emeralds, bara för att jag har det. Jag har inte visat det senaste jag byggt här. För med alla mina som kollar på den här videon. Så ja, nu ser ni själva. Jag visar runt här. Tills du kan komma med här så går vi bort till brown first istället. Jag kan lämna den öppen, jag orkar inte stänga. Jag gillar inte att stänga. bra, nu borta i brown first del av slottet. Så det kommer vara trappor här uppe. Så kommer leda upp till den tredje våningen. Men inte så mycket att se. Och här är hans förråd. Så det är identiskt med mitt. Okay. Sen rummen har vi valt att inreda själva efter smak. Så här är hans rum. Men han har ju lite finare utsikt. Hur då? I sitt förråd. Han har ju ut mot havet. Du har ju in i en vägg. Mot bron alltså. Men ja, men det är coolt. Då kan jag se det. men... Här är hans lilla hall. Här har vi ja, hans terrass här ute. Där han kan titta ner på tronen och så. Jag har pratat till alla undersåtar. Det kan jag också. här är vår lilla... Eller vår. Vad säger vår? Det är hans. Här är hans rum. Så, ja. Och ni kan berätta lite. Bramfer är en byggare som spelar på MCME. Och de bygger hela Middle Earth. Och det är en väldigt känd server som lever på donationer och sånt. Och det är verkligen riktigt bra spelare som spelar där. Och de bygger hela Sagan om ringen, världen som finns. Och nu kommer alla bli jättesura på mig för att jag inte kan namnet. Men ja. Middle Earth. Så han är väldigt bra byggare. Han är bäst, lovar jag. Han är bäst överallt. Men det är bara det här slottet som jag har. Och här är vårt sigill. Och det är svårt att se vad det är, men det är uggla. Uggelhuvud. Jag tycker det ser ut som typ en panter. Ja. Typ rosa pantern. Nej, men det är, vi har bara satt upp det där. Vi vet att folk inte fattar vad det är, så vi bryr oss inte. Men det är vårt sigill. Det kan vara lite lättare att se på den här då, så det hänger här på bron. Kan gå ut. Hopp, hopp. Så, nu går runt här. Där, flaggan som hänger där, den är kanske lite inklusat i en uggla, men det är svårt. Med lite fantasi, förstår du? Det är alltså det gula ögonen och sen är det svarta något annat. Alltså, nej, men den är jätteotydlig. Men vi kan följa efter mig här så ska jag visa... jag tänkte vi ska gå bort till Fort Castamir. Jag ska visa var det ligger först. Så... Jag vet var det ligger faktiskt. Ja, vi springer över dit. Men här borta går en väg. Så går över Escarath och sen fortsätter den bort dit. Och det här är den typ huvudvägen. Den är jättestor och den är... Går överallt, den går igenom hela staden. Den går bort hela vägen till Nordinbad. Så det är en bit. Mm-hmm. Men ni ser här, den går där. Och så kommer den här förbi banken och allting. Över floden. Och hit bort. Och det är en liten bit att gå. Men vi ska väl klippa tills vi är där borta då. Så, ja. Så alla inte behöver se på tråkigheter. Nu är vi tillbaks. Så vi gick hela vägen hit. Och det är två villagers som ligger där. Och här emellan har vi två... Ja, kullar. Och det här brukar man säga är gränsen mellan Chitarias område och Fort Castamirs område. Och ja, här borta är det. Så vi kan gå hit. Först ligger ett värdshus som Bramfer har byggt. Ni kan ju se själva att det är väldigt detaljrikt. Vi kan gå in där och kolla lite. Och det är som ett litet, ganska stort faktiskt. Men alla som kommer här och travelar, då kan man stanna här inne och sova eller något. Det finns ett stall och lite annat. Stora vägens värdshus. Och vi har inte bestämt vad den vägen ska heta. Så den bara heter så. Här har vi ett stall. Där har vi en liten toalett tror jag. Toapappret var slut. Okej, det är inte bra. Det är inte så bra. Och här är lilla. Ja, där man sitter och dricker lite. Och här är några ölkranar tror jag. Och lite så. Inte så. Lite sånt mys. Och sen här kan man gå in. Och här är bara massa små. Ja, det är massa gånger överallt. Det är läskigt. Kolla, så kan man gå in här. Alltså, jättemysigt. Oh. Okej, man kan gå upp här. Rup. Och just det, jag kanske inte borde öppna. Så. Ja, det är fint.
Men nu kommer vi till det viktiga. Eller det här är också viktigt. Men nu ska vi bort till det stora. Och det är Fort Castamere. Och det här är något som Bobtox och Brunfair bygger på. Så det är en stor mur kring ett, alltså det är ett fort då. Ja, den går hela vägen bort dit och den går en bit dit. Och här är porten. Så man kan komma in här och titta på deras stad. De har ett, det kommer vara närmast ingången är fattiga och sen blir det rikare ju längre in man kommer i staden. Och här kan vi se att de har sina brevlådor. Vad kan vi säga principen? Vi på serverna alla har varsin brevlåda vid sitt riktiga hus. Och då är den så där. Det är som en ull som man drar upp. Så har man något i brevlådan. Eller vi säger att nu kommer jag. Och så bara, nu lägger vi in något här. Plopp. Och sen drar jag upp den innan jag går. Så att han ser att han har fått post. Vi kan springa hit. Det här är en ganska imponerande stad faktiskt. Så, ska vi äta. Här kan man se mappen här liksom också. Så den är lite skakig. Ja, den håller på att renderas. Men vi kan gå runt och kolla lite. Här är en massa hus. Jag tror det här ska vara radhus. Även om de är klara än. De ser ganska klara ut. Ni ser de här husen här i början. De är ju helt okej. Men jag skulle inte säga att de är jättesnygga. Men det är meningen. Alltså det är för att det här är fattigare distriktet. Så de ska inte riktigt ta. De har inte råd att bo så fint och ha så fina hus. Och där står en fiende. Så. Och här är en liten marknad och stall. Där de kan ställa sina hästar. Här har vi en ghost main. Ja, lite pumpa, melon man kan köpa här. Så det är lite så här kåkstadskänsla. Man kan gå här mellan husen. Känns lite så här. Och så ligger lite så här dirt här. Ska se ut som bajs typ. Man ska lera. Äckligt. Och sen kommer man ut där och här slutar det. Så här kommer det vara rikare och rikare. Och längst bak, ni ser muren där. Där kommer det vara typ lite större palats av något slag. Där de bor, det rika. Och här är en smith och deras förråd också, de här två husen. Vi kan gå in i smithen, den är jättecool. I think. Här. Det är fint. Vi kan gå ner här. Kolla, man har hittat upp alla en vinkällor. Oj. Det är coolt. Det är underbart. Ska jag ta dem och sitta likadant? Så. Jag tror nästan det. Det är coolt, de har hängt om, svärd hänger man ju sådär, pickaxes hänger man så, ja, det är nice, de har gjort det verkligt. Men där kan man gå bort hit, nej kan man inte. Och här kan man gå upp, jag har inte varit här så jag är jätte, eller jag har varit i den här staden, men provinsen, men jag har inte varit liksom på kollat. Men det var i alla fall lite om det här, jag tänkte att vi ska gå vidare till Herodia och det där, eller hinner vi göra det, jag tror inte det. Jag tänkte visa en grej till i Chitaria, så... Ja, vi springer tillbaka dit. Yes. Och här är vi på väg mot så det här delen av staden. Så den är här omkring hela Chitaria och sen så kan man gå vidare här. Så den stora vägen fortsätter. Och den tar en liten kurva runt här. Och här har vi vad heter han? Joris hus. Och den här snubben han spelar inte alls riktigt mycket. Han är fortfarande whitelistad, tror jag. Jag vet inte, när han spelar där i alla fall, det är han som, ni kanske inte vet vem han är, men han är den som har gjort intro till X-Wiz, så och Simon Sigge. Så det är han bor här. Han har sitt fina hus. Jag vet inte, men han spelar nästan aldrig här. Han spelar inte så mycket Minecraft i övrigt, så ja. Men det är bra att veta varför det här huset är där. Sen har vi Rickards shop här som heter Rickia. Rickard alltså, Rickia. Haha. Har ni? Och sen här har vi Brunfairs hus. Men ja, den är lite griefad känns som. Här ska det vara en acacia wood. Och här ska det vara en dörr. Här kan man köpa lapis. Man kan ju köpa andra block. Men sen så vill han stänga ner någon anledning helt plötsligt. Så då bara nej. Och sen här har vi min affär, Ullshop. Det är bara det att jag är så lat och fyller aldrig på den. Och den har jag inte satt upp skyltar heller. Hur mycket saker kostar. Men man kan beställa ändå. För jag har massa ull borta i lager där borta. Sen har vi nog en av de coolaste grejerna på servern. Och det är vad Bobtox byggde till sin 2000 subscriber special. Och det var ett tag sedan. Men här borta. Rekordar nu. Ja, den är byggd exakt som Balder. Det kanske exakt, ser mycket ja, större ut än vad Balder är. Men för att man ska kunna åka på den i Minecraft så... Måste den vara lite så här, stor.
Ja. Nej, men den är byggd efter hur Balder är. Han har byggt, han liksom kollat på Vius när de åker och sen sett. Så där har ni 70 graders lutningen. Här har man branten i början, sen svänger det så där. Alltså han har verkligen studerat, så han har gjort det rätt. Och där har man starting huset när man börjar. Och det är kanske inte lika, men det här är väldigt likt. Jag tror det är den coolaste Balder jag har sett som är byggt i Minecraft. Mm, fast nu döpte jag den igår till Babder. Ja, så. Den heter Babder nu. För han heter Babbe också. Vi kallar honom för Babbe. Eller Babber. Nej, inte jag. Jag kallar honom Babtox. Jag kanske inte har kommit in än. Men. Ja, här har vi ett ställe som jag och Branford har hållit på att bygga. Eller han har byggt ett hus. Jag har byggt resten. Men vad fan? Nu slog jag. Ja, hejdå. Hejdå. men det är massa fina hus här. De är, designen är ursprungligen av Madness 64. Eller något sånt. Jag tror det. Jag vet inte det. Och när jag bygger de här husen i den här video, då kan ni se det. Och då jag har länkat hans kanal där. Så vet. Men han bygger sådana här hus på att det är ull och vi har gjort honom lite. Så att ursprungsdesignen är han. Så ni ska inte bara, åh Seve, du är jättebra på att bygga de här husen. Utan det är mest hans. Men det orange har jag lagt dit på för att jag tycker det är snyggare. Det här är ju citadellet. Här liksom det bevakar den south entrance. Och det är södra ingången till Chitauriaborgen. Och då kan man gå in här. Vi kan titta lite härifrån. Så här är, jag har byggt hela Chitauriaborgen också kan jag säga. Nu, jag har typ byggt jättemycket. Jag menar, Chitauria har jag byggt halva staden typ. Ja, här har vi hela den. Coolt. Vi kan gå upp till kartrummet så kan man se hela Chitauria också. För det är inget mer jag ska visa här. Hopp, hopp, hopp. Snabbare, snabbare. Jag skulle sitta lyktor faktiskt på de här. Whoops, du glömde jag. Du är slarvig. Ja, jättelat och slarvig. Oho. Ja, du är faktiskt ganska lat. Enderpearl upp i trappor. Åh, oh, vad coolt. Oh. Vänta, jag ska se mitt hus. Mitt hus är... Det är inte uppdaterat så man kan inte se den. Ja. Men här kan ni se hela Chitauria. Det är ganska stort. Och ni ser den här gröna grejen där. Där är vi nu. Där uppe. Och ja, ni ser. Det är, staden är fett stor. Det är... Fast den är ju fel. Oj. Den där grejen ska ju vara så. Nu är det rätt. Oj. Jag märkte inget. Nu någon har vridit på den. Okej, nu är det rätt. Så. Där, ni ser de där två runda grejerna där ingången. Sen har den alla vägar som är gula. Där har man banken. Där är tornet. Ja. Ni ser, det är ganska bra. Och där kan man se Night Owl's Castle där ute. Den stora. Det största hela staden. Och sen ser ni, här börjar floden uppe i fjällen. Och sen rinner den ut här, där. Och sen rinner den ut där borta. Så det är rätt coolt faktiskt. Och här borta kan ni se Fort Castamere också. Där. Jag tror det blir allt för den här videon. Det är inte så mycket mer att visa. Ni kommer säkert se här i Terrace eller mig. Springer runt på andra ställen också. Och ja, mina tittare, ni som har hängt med länge, ni vet säkert det här. Men jag känner att den här videon behövdes nog för att alla har nog inte sett allting. Så ja, det är nog ganska bra. Tack för att ni kollade. Så ses vi nästa video. Hejdå. Yeah.